Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Meka, Cederqvist Fastigheter, Actic och Västervik Framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Jakob, sadden seger mot Modo. Hur summerar du dagens insats? Riktigt bra första tycker jag, vi spelar alltså jämnt med dem offensivt och vi skapar lägen. Och sen andra och tredje då blir de vill ju liksom ösa på, det är hemmaplan för dem. Så då blir vi lite mer defensivt tänkt. Så att, och det tycker jag är jävligt bra, alltså hela matchen. Vi gick inte ner oss utan vi håller som vi ska göra liksom, som jag pratat om. Och det tycker jag vi är jävligt bra, riktigt bra. Bäst tekare i Västervik idag. Hur känns tekningen där ute? Ja, jag hade lite strul med det förra året till en början. Så jag kollade lite på andra bra tekare så här, och kollade hur man ska göra. Liksom. Och tycker jag har hittat rätt bra teknik. Så här. Det tar ju tid att lära sig det också. Jag måste säga att jag är väldigt glad i din spelstil. En spelstil som kanske inte ofta får så mycket uppmärksamhet. En riktig slitvare ute. Hur känns det att ta den rollen? Det tycker jag. Jag tycker det är kul. Det är ofta leder man, då är det mycket speltid att hämta där liksom, och det är det som är riktigt kul att kunna vinna på det sättet, alltså hjälpa till laget på det sättet också liksom. Inte bara framåt. Jag tycker man ser också Mattias är ganska duktig på coacha med lägen då, att är det en stängning av match, då är det ni som lirar och ska stänga matchen. Och då blir ni minst lika viktiga i lagsegern. Hur känns det kanske inte få den uppmärksamheten som man som målskytt får? Jag tänker mer, du i laget så är det ju oftast de som får mest cred liksom. Alltså inne i vårt omklädningsrum liksom, då är det ju, det är ofta det som man hyllar mer liksom. Och det man måste göra, för alla vill ju göra poäng, men alla kanske inte vill göra det jobbet liksom. Och det är det som är viktigt. 82 mil hem cirka till Västervik. Hur skön är känslan nu? Ja, den är mycket skönare. Det är mycket lättare att bussresa hem. Så är det. Västerås på måndag. Vad förväntar du för matchbild? Jag har inte så jättebra koll på Västerås, men de är ju tippade topplag. Så kan vi komma ut med lika bra inställning som gjorde den här matchen, så ska det nog vara riktigt bra, tror jag. Jakob, då ses vi på måndag. Ja, vi. Jag och Erik, sadden seger mot Modo i premiären, tankar direkt efter matchen? Nej, men otroligt skönt att vinna, och det var liksom, det känns som att vi är starka och krigar oss till vinsten idag tycker jag. Sen är det många, det är en laginsats liksom, så det är många som gör ett hästjobb idag där ute. Ett mål och kanske en situation som du vill ha tillbaks där, ska vi börja med att beskriva chansen när kommer fri där? Ja, men jag får en bra pass av OP då, från kanten, och kommer in ensam mot keepern, och så får jag ner honom ganska bra där. Och sen så kommer jag ut på backen och ska bara lägga in den egentligen, men får den precis på benskyddet då. Lite olyckligt där, men så är det ibland. Målskytt i alla fall, hur beskriver du ditt mål? Träffar den, alltså får träff på den först, och sen så på något sätt så får jag träff på den igen på volley liksom. Jag vet inte riktigt hur det där går till, men det var skönt att se den gå in, och jag tror att det var ett jäkligt viktigt mål. Det kändes som de kom in lite mer och mer i matchen där, så jag tror att det var ett riktigt viktigt mål faktiskt för oss. Jag skulle inte kalla det för turmål, utan kanske någonting att öva på den sommaren. Vad säger du om det? Ja, exakt, jag spelar mycket tennis. Nej, men det är skönt. Det var lite tur, men det ska man ju ha ibland. Måndag hemmapremiär mot Västerås. Västerås vann idag. Tankar inför den matchen? Jag tror att det kommer bli tufft. Förmodligen ganska lik matchbild som idag. Sen så får vi väl kanske komma ut lite kaxigare än vad vi gör idag. Speciellt eftersom det är hemmapremiären också, och visa att vi är med från början. Tycker det var lite trevande i början från oss idag, och det är någonting vi måste förbättra. Slutet så trycker ju Modo verkligen på för en reducering. Ganska grinigt det ut var också. Hur är det, kul att spela en sån match? Ja, det tycker jag. Alltså, det är kul att vara inne i hetluften liksom. Sen så känns det som att
att vi börjar kanske fokusera lite mycket på domarna och sådär. Och jag kan tycka att i slutet där så kan vi knyta åt säcken lite grann istället för att fokusera på andra grejer kanske. Lång bussresa hem till Västervik i natt då. Hur skönt känns det med sig 2 poäng ifrån? Otroligt skönt. Vi kom hit för att vinna och det gör vi också. Även om det är snöpligt med målet i slutet, men det är skönt. Då ses vi på måndag och hoppas att vi får bra stöd på hemmaplan. Ja, det får vi hoppas. Tack. Adam, your first professional game here in Hockeyallsvenskan. What's your feelings directly after the game? I feel good right now. You know, it's always feeling good when the guys play hard and we earned the game. So it was like a really good game and really hard too and tough. And we win, so that's important things. And you just keep focus to the next game. Don't thinking too far ahead because it's like you're gonna break if you're thinking too far. So just keep going, hard practice, and focus for the next game. What's your thoughts about your own performance for tonight? Like, I don't know. It was like really, really tough. And it's first game, it's always hard to get your mentally and get your brain, your eyes focusing on a puck. So it was like just try to like survive in the first period, and after a second it was like just calm and just getting feeling what should I do. So that's how I feel. And the third one, it's also, it was like they push and they and they you know, in the third period they just push and it was like I worked my ass off, so I was like breathing on my ass. So it was like that. But in the end, they're doing 3-3. And what's your feeling about that goal? I don't feel anything. Like, it was like, okay, third goal, okay. It's doesn't matter. You just keep playing and keep focused for the next shot. So I don't really care about the score. So you just keep going.